Hej och välkomna till Ntd Nyheter. Jag heter Dan Alfjorden. Här är våra rubriker. Republikanerna har inlett riksrättsutredning mot Biden. Vem blir nästa talman i USA? Bedrägerimål mot Donald Trump i New York pågår. En expert analyserar. Ford pausar byggandet av batterifabrik för elbilar med koppling till Kina. Ntd's Globala skönhetstävling tillkännager sin vinnare. Hjälpte eller skadade läkarnas bemötande relationen mellan läkare och patient när det gällde covid? En underkommitté till representanthuset hörde båda sidor av frågan vid en hearing. Ntd's Arlene Richards berättar mer. Coercive policies or life-saving measures. Did strict COVID policies interfere with physicians' ability to give patients the treatment of their choice? Or were they the best hope for saving lives? Läkare berättade den 14 september för Subcommittee on the Coronavirus Pandemic om sina erfarenheter av att behandla patienter under pandemin. Vissa menade att protokollen gjorde det svårare att behandla olika typer av sjukdomar i rätt tid, till exempel blindtarmsinflammation och cancer. Andra ansåg att de strikta covid-åtgärderna hindrade dem från att erbjuda alternativa behandlingsmetoder, vilka visade sig fungera, och att åtgärderna skadade förhållandet mellan läkare och patient. I was pro-vaccine. I was as anxious, and I was one of the first people to get the vaccine in my county. I'm twice vaccinated and once boosted. But when they started refusing to acknowledge natural immunity post-infection, it was a red flag for me. And I've always maintained, and I've made this very public, that it's an individual decision between the patient and their medical care provider. Dr. Andy Shane, en läkare som arbetar med infektionssjukdomar, sa att läkarna hade flera möjligheter att kommunicera med sina patienter för att säkerställa att de förstod varför det krävdes strikta åtgärder. Desperate times calls for desperate measures, and the vaccine requirements were the optimal way to enhance that. Lagstiftarna var också splittrade i frågan. Demokraten Jill Tokoda sa att covid-protokollen räddade miljontals liv. I find it very distracting to the real work at hand. We are literally in the middle right now of a COVID surge, not just in our country but here in the halls of Congress. We need to focus on the best practices, how we're going to keep people safe going forward, how we're going to make sure that our kids can continue to go into school, and these kinds of discussions are highly destructive. Kongressledamot Marjorie Taylor Greene, en republikan, sa att läkare som paneldeltagaren Dr. Jerry Williams räddade liv med alternativa behandlingar. He says he treated 5,500 COVID patients. Only 5 of them were hospitalized and 0 died. But his protocols were the protocols that the CDC, that the mainstream media and many Democrats mocked and made fun of, such as ivermectin, such as hydroxychloroquine, and a protocol that did not include forced vaccinations. Och när covid-19 svepte över världen tävlade forskare för att hitta en lösning. Nu har 2 forskare uppmärksammats för sitt arbete med mRNA-vacciner. Nu när pandemin är över får forskarsamhället erkännande för sin utveckling av covid-19-vaccinerna. Den 2 oktober fick 2 forskare, Caitlin Carrico och Dr. Drew Weissman, Nobelpriset i medicin för sin forskning som ledde till Pfizers och Modernas covid-19-vacciner. Specifikt fokuserade deras forskning på mRNA som tidigare orsakade svullnad i kroppen. Deras utveckling minskade denna inflammatoriska reaktion och gjorde mRNA mer lämpligt för användning i vacciner. Carrico, ungersk medborgare, och Weissman, amerikan, är professorer vid University of Pennsylvania. De har arbetat tillsammans i över 20 år. Weissman sa att det var hans livsdröm att vinna priset, och det kom också mycket snabbare än väntat. Usually it's 9 years, I think, is the average after a big finding before they honor people with the prize. And he said the Nobel Foundation wanted to be more current, and that's why. And you were probably surprised that it was only 3 years and not 9 after the finding. Men det finns vissa tvivel kring priset eftersom Pfizer, som tillverkar covid-19-vaccinet, donerade pengar till Karolinska institutet som delar ut Nobelpriset i medicin. Everything's corrupt now, including the Nobel prizes. I mean, this is a political move. Ntd talade med Richard Amerling, en tidigare ordförande för Association of American Physicians.
Han förklarade också hur mRNA, som instruerar mänskliga celler att tillverka terapeutiska proteiner, påverkar vissa människor. And we know that these cells that are hijacked to produce, in the case of the COVID shots, the spike protein, become, if they express that protein on the cell surface, they become recognized by the immune system as being foreign, and those tissues then are attacked. That is by definition an autoimmune disease. Och han la till följande. I think it's highly experimental, and the idea that they rolled this out to the entire world on such flimsy evidence as these ridiculous trials that even at the very beginning showed virtually no benefit is shocking and I think criminal. Har president Biden dragit nytta av sin sons utländska affärer? Republikanska lagstiftare säger ja, medan demokraterna säger nej vid den första utfrågningen i riksrättsutredningen. Ntd's Arlene Richards granskar argumenten. Republikanerna i representanthuset inledde den 28 september den första utfrågningen i sin riksrättsutredning av president Joe Biden. Ordföranden för House Oversight Committee, James Comer, anser att bevisen mot presidenten ökar. Since assuming our Republican majority in January, the House Oversight and Accountability Committee has uncovered a mountain of evidence revealing how Joe Biden abused his public office for his family's financial gain. For years, President Biden has lied to the American people about his knowledge of and participation in his family's corrupt business schemes. Han sa att Biden upprepade gånger ljög om sin kännedom om sin familjs affärer utomlands. Joe Biden also lied to the American people about his family making money in China. He continued to lie about it even when the House Oversight Committee uncovered bank wires, revealing how the Bidens received millions from Chinese companies with significant ties to Chinese intelligence and the Chinese Communist Party. Den påstådda affären är att Bidens son Hunter sålde sin fars inflytande till utländska affärsmän och regeringar i utbyte mot miljontals dollar i betalningar, och att dessa betalningar delades med presidentens familj. Vittnet Jonathan Turley sa att presidentens son Hunter helt klart begick ett brott. Many people now accept that what Hunter Biden did was rather raw and open influence peddling. So the only question is, was the president involved in that? Frågan om Bidens inblandning i sin sons affärstransaktioner debatterades livligt. Ledamoten Jamie Raskin sa att republikanerna inte har ett enda bevis mot president Biden. The majority sits completely empty-handed with no evidence of any presidential wrongdoing, no smoking gun, no smoke. Turley sa att Biden sannolikt gjorde nytta. This idea that you can have millions going to a politician's family and that's not a benefit, I think is pretty fallacious. Kongressledamot Liza McClain sa 2014 att dåvarande vicepresident Biden träffade den rumänske presidenten för att diskutera en korrupt affärsman. Senare började affärsmannens företag, Bladden Enterprises, betala pengar till Bidens familj. Between November 2015 and May 2017, Bladden Enterprises deposited over $3 million into Robinson Walker's LLC business account. But then the Biden family accounts received more than $1 million from Robinson Walker's accounts after these deposits were made. Ironically, 16 of those 17 payments occurred while Joe Biden was vice president. Another issue of contention was whether or not Republicans had the authority to hold the hearing in the first place. Democrats said the rules required them to have a full House vote. Speaker Kevin McCarthy initiated the inquiry 2 weeks ago. Today, I am directing our House committee to open a formal impeachment inquiry into President Joe Biden. It's not clear whether or not the impeachment inquiry can continue without a House vote. One witness said former House Speaker Nancy Pelosi similarly began an impeachment inquiry of Trump, but that the House voted on it a few days later.
För första gången i USAs historia har en talman i representanthuset röstats bort. Nu letar Republikanerna i representanthuset efter en ny talman. Både Jim Jordan och Steve Scalise har en god möjlighet att bli nästa talman i representanthuset. Ntd's Arian Pastar berättar mer om detta. Den republikanske kongressledamoten från Ohio, Jim Jordan, försöker bli nästa talman i representanthuset. Jordan har representerat Ohios 4:e distrikt sedan 2007. Han är för närvarande ordförande för House Judiciary Committee. Han skapade rubriker och fick stöd tidigare i år. Utreder anklagelserna mot den tidigare presidenten Donald Trump, invandringskrisen och justitiedepartementets inställning till Hunter Biden. Every witness we've talked to said this thing was slow walk, and we know why. Jordan var också den grundande ordföranden för House Freedom Caucus, en grupp som består av medlemmar som anses vara de mest konservativa republikanerna. På grund av dessa kopplingar anser vissa att Jordan har små chanser att samla tillräckligt med stöd för att bli nästa talman. När Mark Molinaro, kongressledamot från New York, på onsdagen tillfrågades om Jordan som en möjlig nästa talman hänvisade han till någon annan. There are a good number of members. Steve Scalise is considering this. There likely will be others. I Tennessee sa kongressledamoten Tim Burchett detta när han fick frågan om Scalise som en möjlig nästa talman. I love Steve Scalise. He's a great leader. He's a proven leader, and I believe folks would rally around him. Steve Scalise från Louisiana är majoritetsledare i representanthuset. Han är också känd för att få stort stöd från andra lagstiftare från södern, vilket kan vara till hjälp mot Jordan från Ohio. Scalise diagnostiserades dock med blodcancer tidigare i år. Den typ av cancer som han diagnostiserades med är mycket behandlingsbar. Det väcker dock frågor om Scalise kommer att vara borta under längre perioder. Några andra tänkbara kandidater är Tom Emmer, majoritetsinpiskare i representanthuset. Emmer har dock meddelat att han kommer att stödja Scalise i hans kandidatur. Kevin Hörn, representant för Oklahoma, har sagt att han överväger att kandidera, och andra. Nu till New York där en rättsprocess mot den tidigare presidenten Donald Trump pågår och förväntas bli en månadslång rättegång. Trump kallar det för en skam och att det är riggat. Trump anklagas för att ha lämnat in falska finansiella rapporter för att gynna sitt företag. Vi får en analys av de argument och motargument som framförs i New Yorks statsåklagare Letitia James mål mot den tidigare presidenten. Stefania Cox talade den 27 september med Jesse Binnall, advokat för den tidigare presidenten. Jesse Binnall, welcome to our show. Thank you so much for joining us. The recent ruling by Judge Arthur Engoron accusing Donald Trump and his company of committing fraud while building his real estate empire. Could you provide some insights into the key arguments made by the New York Attorney General Letitia James in this case? Well, I mean, it's a very sad day, again, in America, that we're having to look at a ruling like this that, quite frankly, continues to target President Trump based on his politics and rather on the law. The Attorney General has made the claim that there was fraud involved in President Trump's real estate dealings without any basis in law or in fact. It's so incredible that even the judge found that Mar-a-Lago, a property that's probably worth close to $1 billion if you look at some experts, was only worth about 18 million, and somehow that was a basis for fraud. It shows a lack of understanding of the law, and it's again this politicalization of our legal system that is tearing at the very threads of our constitutional system of government in this country. If there is weight to that argument, do you expect Trump's legal team to appeal on those grounds? Would another judge rule differently on this, do you think? Oh, I think there will absolutely be appeals in this case. I mean, there are two levels of appeals that this can go to just in the state court in New York alone. And that's the first level is called the appellate division of the New York Supreme Court. And then the next level above that is the Court of Appeals. And so really what we're going to see is
is the New York justice system still sufficiently impartial that there are judges that will apply the law rather than just hop on the bandwagon that we see too often right now in places like New York and Washington, D.C. of get Trump. And you mentioned that there were varying valuations for some of the properties, including Mar-a-Lago. How is it, what justification has Letitia James used to decide which valuation to use, and how does that relate to the fraud charges? Well, I mean, she has looked at various different models to try to gauge what the appropriate value for these properties are, and then tried to claim that somehow he lied to creditors. And I think it's important to remember that no creditor missed a payment, that none of these creditors were harmed, that there were statements in the all the financial disclosures saying that essentially they're estimates and they shouldn't be relied upon, and reliance is a key part of fraud. And there's a reason that you do that in property, because property, and the law recognizes this, property by its very nature is unique. The value of a property changes at any point because in order to know what the value is, you have to find a willing buyer and a willing seller. So to be able to determine what that is can fluctuate widely, especially when you're looking at, for instance, Mar-a-Lago, one of the most unique pieces of property in the entire world. While Letitia James may be arguing that, you have to remember this is someone that ran for office saying that she was going to get Donald Trump, that this is a mob rule type situation in our judiciary, and both by the prosecutor and then unfortunately by the judge as well. And so those trying to say, for instance, that Mar-a-Lago is worth between $18 and $26 million by anyone who knows Florida real estate is just laughable. I saw somebody say, "Oh, it's worth $18 million. Can I have 10 of them?" Because there is no universe in which Mar-a-Lago is worth $18 to $26 million. There's a clump of trees down the road from Mar-a-Lago that's undeveloped, that's on a much smaller parcel of land that's worth, I think, currently in the market for $150 million. If they tried to make that argument in a judicial system that wasn't controlled by the left wing, they would be laughed out of court. Unfortunately, they're making that argument in a judicial system that is very much focused on getting Donald Trump, not on doing justice. Jesse Banal, thank you so much. Great to hear your thoughts on this. Thank you so much for having me. Elfordon, kriget i Ukraina och affärsuppgörelser. Alla dessa ämnen var kopplade till Kina i Republikanernas primärvalsdebatt den 27 september. Här är vad kandidaterna att säga om den kommunistiska regimen. Hur skulle de republikanska presidentkandidaterna hantera relationerna med Kina? De berörde en mängd olika frågor under onsdagens andra primärvalsdebatt på Fox News Channel och var oftast inte överens. Putin's an evil dictator does not mean that Ukraine is good. This is a country that has banned 11 opposition parties. A win that has for actually, Russia is a that win is not for true. China. We're driving a win Russia. For Russia excuse is a me, win for China. Excuse me, if you have a chance. I forgot you like China. That's why you'll have your chance in just a moment. Den tidigare vicepresidenten Mike Pence har en liknande uppfattning som South Carolinas guvernör Nikki Haley i detta avseende. Vivek, if you let Putin have Ukraine, that's a green light to China to take Taiwan. Peace comes through strength. North Dakotas guvernör Doug Burgum säger att främjandet av elfordon kommer att stödja Kina som exploaterar andra länder. And the batteries come from China. China controls 85% of the rare earth minerals. They're called rare earth because they're measured in parts per million. China is moving 100,000 pounds of earth in Indonesia, in Africa. They're literally destroying the planet so that they can make a battery that's in a car subsidized here. Floridas guvernör Ron DeSantis talade om det växande inflytandet som KKP har i Latinamerika och spänningarna i den indopacifiska regionen.
They have been able to build the second most powerful military in the entire world. We need a totally new approach to China. We are going to have real hard power in the Indo-Pacific, like Reagan, to deter their ambitions. We're going to have economic independence from China, where we're decoupling our economy, and we are going to go after the cultural power they have in this country. Och vd Vivek Ramaswamy försvarade sig efter att kandidater angripit honom för hans affärer i Kina. When every other CEO expanded into the Chinese market, you know what I did with my first company? We opened a subsidiary in China. But you know what I did that was different than every other company? We got the hell out of there. Den tredje republikanska premiärvalsdebatten kommer att äga rum i Miami den 3 november. Och det verkar som att göra ingenting ibland kan vara den bästa strategin. Då förre presidenten Donald Trump ökade sin ledning i det republikanska presidentvalet genom att inte delta i den senaste GOP-debatten. Det digitala medieföretaget Morning Consult säger att Trumps stöd bland primärväljarna ökade från 58% till 63% i en undersökning som genomfördes dagen efter debatten. Som jämförelse såg Florida-guvernören Ron DeSantis sitt stöd sjunka från 15% till 12% efter den andra debatten. Florida-guvernören ligger dock fortfarande på andra plats. Trump tillbringade debattkvällen i Michigan där han höll ett tal till strejkande bilarbetare. Entreprenören Vivek Ramaswamy och den tidigare South Carolina-guvernören Nikki Haley förlorade båda 2 procentenheter efter debatten. Ramaswamy ligger på 7% och Haley på 5%. Ford pausar byggandet av en batterifabrik för elfordon värd $3,5 miljarder. Det Michigan-baserade projektet har kritiserats för sina kopplingar till Kina. I ett uttalande den 25 september sa Ford att man pausar byggandet av en batterifabrik för elbilar till ett värde av $3,5 miljarder i Marshall, Michigan, tills man är säker på att man kan driva fabriken konkurrenskraftigt. Ford nämnde inga specifika faktorer bakom beslutet men sa det finns ett antal överväganden. Vi har inte fattat något slutgiltigt beslut om den planerade investeringen där. I februari tillkännagav Ford planerna på att bygga anläggningen. Fordonstillverkaren planerar att anställa cirka 2500 personer för att tillverka batterier till en lägre kostnad för olika nya och befintliga fordon. Fabriken skulle börja producera batterier 2026 med målet att leverera 400 000 fordon per år. Projektet har kritiserats för sin koppling till det kinesiska företaget Contemporary Amperex Technology, eller CATL, världens största tillverkare av batterier för elbilar. Som en del av ett licensavtal kommer CATL att tillhandahålla batteritekniken, viss utrustning och arbetskraft, medan ett amerikanskt dotterbolag till Ford kommer att äga fabriken och anställa arbetarna. Byggstoppet sker också mitt under en aldrig tidigare skådad strejk från fackförbundet United Auto Workers. I ett uttalande på sociala medier kallade fackföreningens ordförande Fords beslut att stoppa produktionen för ett skamligt, illa dolt hot om att skära ner på arbetstillfällen. När de stora pengarna flyr Kina och västerländska investerare tappar intresset för landet går en schweizisk bankgrupp mot strömmen. UBS meddelade den 26 september att man tecknat ett avtal med Industrial and Commercial Bank of China. Ambitionen är att öppna upp för ett samarbete med den kinesiska marknaden. Den kinesiska banken är världens största långivare mätt i tillgångar och schweiziska UBS har varit angeläget om att öka sin närvaro i Kina. Man har redan ett samriskföretag och en privat fondverksamhet där, men tidigare år minskade man sin verksamhet på grund av geopolitiska spänningar. Samtidigt övergav man planerna på att etablera en ny fondenhet i Kina. UBS skar också ner på många arbetstillfällen i regionen. Nu säger den schweiziska bankgruppen att de två kommer att utforska samarbete inom investerings- och företagsbankverksamhet. Och nu till något helt annat. Den första Miss Ntd har korats efter urval och sökningar runt om i världen. Ntd har upptäckt den sanna skönheten som inte bara utmärker sig genom sitt utseende utan även genom sina inre kvaliteter. Vid Ntds globala kinesiska skönhetstävling den 30 september kom det stora ögonblicket som alla har väntat på. The winner of Miss Ntd 2023 is Number 11, Cynthia Sign!
Sund får med sig ett pris på $10,000, en uppsättning 18 karats smycken och ett viktigt uppdrag. Som forskare inom mänskliga rättigheter och diplomati fick hon höra många berättelser om kvinnor som förföljdes på grund av sin tro. My goal is to uphold their universal rights through government advocacy and awareness campaign. Varför anordna en skönhetstävling nu? Evenemanget syftar till att introducera en återgång till ren skönhet. En skönhet som är oskiljaktig från inre värden. Det tävlande bedömdes därför både utifrån utseende och de 5 dygderna moral, rättfärdighet, anständighet, välvilja och trofasthet. What I love about this beauty pageant is that NTD focused on traditional women values and Chinese values, which I think is so important. De tävlande presenterade ett antal uppträdanden från klassisk kinesisk dans, flöjt och erhu, ett klassiskt kinesiskt instrument. Efter en uppvisning av elegans i aftonklänningar delade de bästa finalisterna med sig av sin syn på sann skönhet. I believe that the sincere act of putting others first will allow the goodness that people will recognize as beauty shine forth in a person. På 4:e placering, Fiona G berättade vilken inverkan hon skulle vilja ha på världen. I am a scholar of languages because I wish to use my skills to share the beauty of true traditional Chinese culture with the hearts of the world's people. Thank you everyone. 谢谢大家. Merci, gracias und vielen Dank. Andra pristagaren Vicky Chow vann också priset för bästa dansare. Priset för bäst i träningskläder gick till Bell Mung som kom på 3:e plats. Tack för att du har tittat och på återseende.